Hej och varmt välkomna ska ni vara till den här sjunde delen av vår programserie om Napoleon Hills bästsäljare, Finken Grow Rich. Och i det här sjunde avsnittet ska vi ta upp den sjunde grundprincipen som är beslut eller beslutsfattande. Förra veckan pratade vi om organiserat planerade och varför det är viktigt ifall man vill bli väldigt framgångsrik. Inte bara planera effektivt och i förtid. Nej, Nej, nu säger jag fel. får klippa där. Ta Ja, jag gör det. Jag gör det mycket bättre. Hej och varmt välkomna ska ni vara till den sjunde delen i vår programserie om Napoleon Hills bästsäljare Think and Grow Rich. Och idag ska vi ta upp den sjunde grundprincipen som är beslut eller beslutsfattande. Förra veckan gick vi igenom lite organiserat planerade och varför det är viktigt. Men idag ska vi alltså prata om beslut. Eller beslutsfattande. Och eh, varför är det så viktigt att kunna fatta kloka och eh, framförallt snabba beslut? Tobbe, vad är det författaren här säger om det? Ja, det, det är flera anledningar. En viktig anledning är att om, om man ska fånga tillfället eller möjligheten så måste man ibland fatta snabba beslut, eller ofta. Men det dyker upp möjligheter hela tiden. Affärsmöjligheter och andra möjligheter. Och, och tar man för lång tid på sig att, att eh, fatta beslut, ja då hinner ju chanserna gå en förbi. Så det är en väldigt viktig anledning. Sen ska man ha klart för sig att det här med att eh, fatta beslut, om man inte gör det, då får det det massa negativa konsekvenser. Bland annat att eh, man, eh, det skapar oro, det skapar tvivel. Och oro och tvivel det är ju en form av rädslor som matar också andra rädslor och är grunden till att förstärka de rädslor du har inom dig. Och det står i boken. Men det viktigaste tycker jag, det är just att fånga tillfället. Men det förutsätter ju naturligtvis vissa saker. Att kunna fatta snabba beslut och hålla fast vid de besluten också. Men det kommer vi kanske in på lite senare. Ja, exakt. Jag skulle också säga att jag var lite mer inne på det andra du sa. Nämligen att det spelar över på så många andra områden i ditt liv. Det här med att vara obeslutsam, det gör det mycket andra rädslor, mycket tvivel. Det knyter sig i magen, man går omkring och grubblar. Det, det tar en massa onödig energi genom att gå och tänka på de här besluten som man kanske tagit väldigt långsamt och, och sen vill ändra många gånger. Jag kan ta ett exempel. Menar, låt oss säga att du röker, eller har någon last. Du vet att den här lasten, den är dålig. Och, men du kommer aldrig till eh, skott att bestämma dig för att du ska, du ska sluta röka eller sluta med den här dåliga lasten eller dåliga vanan du har. Eh, och eh, när du inte gör det, då påverkar det din självkänsla. Du vet att du gör någonting som du inte vill göra, eller borde göra. Men du tar inte beslutet. När du väl tar ett beslut, då får du en väldigt kraft inifrån. Tänk er själv när ni väl har bestämt er för att ni ska börja med någonting, eller sluta med någonting, eller köpa någonting, eller ja, nå något visst mål. När ni har tagit beslutet att jag ska göra det här, det här är ett beslut. Då ger det hela processen när man ska nå sitt mål en helt annan kraft. Så att det, är, det är jätteviktigt. Svenska Bok och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och osensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu! Och Kan det här med obeslutsamhet också ha faran i att man, man maskar? Man kanske skjuter upp grejer allt för mycket. Är inte det en farlig sidoeffekt eller biverkning av att inte kunna ta Alltså jag gillar inte ordet maskning. Alltså det. inte i det här sammanhanget. För maskning för mig, men det är möjligt att jag har fel, men det är för mig när man medvetet på grund av lathet skjuter upp eh, ett beslut. Ja ah, jag vill inte sluta röka nu, för, oh, det kommer bli så jobbigt. Jag tar det sen. För många gånger så är det inte det som är orsaken, utan det är rädslor. Man gör inte saker för att man är rädd. Inte alltid för att man är lat. Men som sagt var, det här med att skjuta upp saker är ju någonting jättevanligt att folk gör. Och det är en utav de viktigaste anledningarna till att folk misslyckas. De skjuter upp saker. Istället för att göra det nu så ska de göra det sen, och sen, och sen. Och det blir aldrig av. Så är det är någonting som du som lyssnar på det här programmet ska göra Skjut inte upp saker, gör det nu! Du vet oftast innerst inne vad du behöver göra. Ta ett beslut med dig själv, att nu ska jag göra det här. Om du nu ska börja äta rätt, eller leva rätt, eller börja springa, eller vad det än är. Så att, um, ja. Så att jag, jag tror på att uh, skjuta upp saker, det är dåligt. Ja, för att uh, obeslutsamhet leder ju ofrånkomligen till att du börjar skjuta upp saker, en efter en efter en. Mycket då kanske grundat på, som du säger, rädslor. Och författaren menar ju att det är bättre att vara lika obstinat som Henry Ford, som var känd som en väldigt, så att säga, envis beslutsfattare. Att när han hade tagit ett beslut så stod han fast vid det och ändrade det väldigt sällan. Och han menar att det är bättre än att vara en sån här typisk obeslutsam person, som många är, och som skjuter upp saker och ting. Han tar ju ext han som extremfallet förvisso. Om man tar Henry ja, Ford ja. så tror jag man med det exemplet vill lyfta fram att eh, när Henry Ford hade tagit beslutet om att han skulle tillverka den här bilen, serietillverka den här bilen, Ford, T-Forden. Eh, så var det många sen som sa att han skulle, ja, han skulle byta modell för den gamla modellen var för ful och, och ja, behövde ta fram en ny modell. Men han körde vidare på det där. Det kanske hade varit bättre att köra. Men, Just att hålla fast vid ett beslut är bland det bästa. Därför att det är väldigt, väldigt svårt att göra det många gånger. Därför att man har människor runt omkring sig som har åsikter om allt mellan himmel och jord. Och man ska inte glömma bort det att åsikter, det, det kostar ingenting att ha. Och det är viktigt att lita på sig själv. Och det är också viktigt att, att, att fatta beslut. Många gånger så, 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 så tittar människor med, med andra människor när de ska fatta beslut. Och det är fel av flera anledningar. För det första så, ditt engagemang för de beslut du ska fatta, det är oftast eh, mycket större än det andra har. Och när andra kommer in och kommer med synpunkter och sånt, så då är risken stor att det inte är inte det bästa, om du grundar ditt beslut på vad andra säger, så är risken stor att det, det blir inte bra. Och eh, sen ibland är det också på grund av att man är osäker på sig själv som man gör det. Utan behöver man andra människors hjälp eller andra människors eh, ja, tips. Ta reda på det, gör det lite, ja, lite diskret så att du inte avslöjar dina planer. För man ska veta det att många människor, tyvärr, runt omkring en, när man berättar om sina storsvulstna planer och det man ska göra. Det är en hel del människor, självklart inte de som tycker om dig, men som blir avundsjuka och vill dra ner en. Det finns även runt omkring en, kanske i en nära omgivning. Det kan vara familj, det kan vara vänner. Även om man kanske inte vill erkänna det. Så det finns en, del, en hel del människor, även som kan ibland stå ganska nära, som ibland har en förmåga att dra ner en och, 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 och ge en mycket negativ energi. De kan vara världens härligaste människor. Men när du börjar sticka ut och vill göra extraordinära saker så kan det där lilla fula monstret komma fram, avundsjukan. Som egentligen, som jag ser är en form av rädsla. Ja, jag har själv så att säga varit med om det där du pratar om. Mm. att för, vad var det, fem, sex veckor sedan upptäcker jag att på en av de här gamla E4F-filmerna, när jag gjorde en intervju, var det, med Annika Dahlqvist för två år sedan. Ja. Så, så sitter en gammal arbetskollega och förlöjligar mig i kommentarsfältet. Ja, det är ju och, helt ja, otroligt. Ja, och, och det trodde man ju... Okej, okay, men han som verkade vara på ytan, så nöjd med sitt liv, sitter nu bakom en skärm och, och gör det här. Liksom. Mm. Det, att han inte har något bättre för sig. Ja, men verkligen. Och, och det visar ju bara... Jag tackar. Tackar han för att han gör det, för det visar ju hans rätta ansikte, så att säga. Men kan just det här vara en anledning bakom mångas obeslutsamhet? Man hör kommentarer. Likt den här, och, och gud vad löjligt, det där funkar inte aldrig, det där är bara pukus, till exempel. Kan det vara en anledning till att många blir så obeslutsamma? Man fångas in i folks förlöjliganden och kommentarer och personliga åsikter eller synpunkter. Och ja. sen vågar man inte ta ett eget beslut. Nej, jag tror att det verkligen stämmer. Jag tänkte ställa dig en ja. fråga. Jag har fått för mig ja. att många framgångsrika människor ja. De har det gemensamma, i princip ja, alla har det. Att de fattar snabba beslut och de håller fast vid sina beslut. Stämmer det? Oftast så stämmer det väldigt väl. Vi mm. kan kolla på, på näringslivet och de mest framgångsrika företagsledarna där. De är inte bara det att de ofta har lång erfarenhet, men de tar ju ett beslut efter ganska så kort betänketid och sen står de fast vid beslutet och ändrar inte mycket under resans gång, utan de tar det lite mer som det kommer, allt det här som händer längs vägen. Men det är ändå lättare att göra det och korrigera efter att ha tagit beslutet lite här och där, mm. än att eh, ta jättelång tid på dig och sen bestämma dig för något du inte känner är bra och, och sen så känner du för att ändra det det här beslutet du har tagit. Först en gång och, och sen en till och att det är just det här, det här tvivlet som föds, att, att det blir många förändringar istället för Kanske en eller två mindre längs vägen. Men det är bara att kolla de mest framgångsrika föredragsledarna. Snabba beslut och de mindre bra. Jag tar oftast lång tid på ja, Jag tänker lite Förlöp. så här. för mig var det först en liten motsättning ja. i, i min hjärna. Att ja. Man ska ta snabba beslut. Att man håller fast vid sina beslut, det kan jag förstå. Men att ta snabba beslut kändes, vänta nu, blir de inte, inte genomtänkta då? Men sen jag har jag själv nu förstått att Ibland måste man ta snabba beslut, när chanserna, annars går de förbi en. Men det, det finns en annan sak också som faktiskt är viktigt det här med att ta snabba beslut. Det är att ibland när man som företagsledare eller eh, någonting liknande eh, tar beslut så har man oftast skaffat sin en känsla för att kunna ta bra beslut snabbt. Man får en känsla. Man har gjort någonting många gånger. Men, men, men även om man inte tar ett korrekt beslut så är det långa loppet så um, vinner man. Därför är det är mer chanser man uh, hugger tag i. Uh, jag vet, min far sa till mig när jag var yngre, jag frågade honom vad skillnaden var mellan uh, det privata näringslivet och uh, att jobba statligt. Uh, och uh, nu vet jag inte om det är så idag men det, det var tydligen så då, eller han sa i alla fall det. Då sa han att skillnaden är att i det privata näringslivet, där tar man många beslut. Och det är inte alltid det blir rätt. Men man tar många beslut, så man gör mycket affärer och tjänar mycket pengar. Och man är, det är stor frihet att ta beslut också. men när man jobbar statligt, behöver inte det vara så överallt och kanske inte idag. Men, men när man jobbar statligt då han, då, då, då tar man oftast lång tid på sig när man tar ett beslut. Och eh, ofta blir det rätt. Men i och med att allting tar så lång tid så tjänar man inte lika mycket pengar. Eller inga pengar kanske alls. Just att det är en lång process. Och folk är också rädda ibland. Eller mer benägna och inte vara lika modiga att fatta beslut. Och man vill ju gärna vara en organisation där det finns, eh, ja, där man kan fatta beslut, ta eget ansvar och att man kan göra fel. Mm. Exakt, och, och på tal om det här du sa. Ett sånt där typexempel mellan det statliga och det privata näringslivet, det är ju det här med utredningar till exempel. Inom det privata näringslivet, går någonting galet så vill jag en utredning till skott så snabbt som möjligt för att veta vad som gick fel och vad vi lärde oss från det och vad vi kan göra nästa gång för att inte göra det. Vet, en statlig utredning, det tar ju så här hur lång tid som helst. Mm. Och det kommer oftast inte fram till så, så himla mycket lärdomar och liknande och så gör man om misstagen nästa gång och nästa gång och nästa gång. Det var bara en infallsvinkel som jag hade. Mm. Ja, du kan väl ta fråga 6 då kanske? Ja, och eh, du har redan gått igenom det här lite grann. Men kan eh, det här med att eh, vi bör vara lite extra vaksamma när vi eh, frågar efter andras eh, synpunkter vara något att ta i beaktande? Om man ska så att säga fråga andra efter råd och så, det vill säga att man kanske inte avslöjar sina syften och stora mål direkt. Utan man gör det lite diskret, för att eh, annars kan du som sagt vara folk som försöker dra ner en igen. Självklart, så, så jag, jag tog upp det för en stund ja. sen här, självklart så kan det vara så att man ska vara lite försiktig. Ja. Men alla människor är inte ute efter och, och, och vill ju inte illa. Va? Men den viktigaste anledningen till att man ska vara lite försiktig med det, det är en annan orsak, det är att Människor vill gärna ha åsikter om saker och ting. Men de åsikterna de har, de har inte samma engagemang och kanske kunskap som du själv har när du kommer och ställer en fråga. Så det, är inte, det är inte ofta det blir vettiga och bra synpunkter man får. Ibland kan man ju få det naturligtvis. Om det är någon specialistkunskaper som man frågar efter till någon. Men man ska våga lita på sig själv helt enkelt. Man ska våga lita på sitt eget omdöme. är man dålig på och, och ett dåligt omdöme, ja, se till då att skaffa ett. Och då måste man ta många beslut och göra många fel innan man hamnar där. Så, så är det. Och, och kan det vara så att om man vill själv bli en mer beslutsam person, att man kanske bör, bör börja umgås med mer beslutsamma personer? Kanske personer som tar snabbare beslut. För att umgås med väldigt veliga personer, så smittar det ju av sig på dig, tänker jag. Obeslutsamhet ja, och rädsla. Så kan det säkert vara. Ehm, beteenden och vanor och sånt, det, det har ju en tendens att smitta. så är det. Ja, och det, det kan jag tänka mig kanske en sån här konkret sak man kan göra, ni som lyssnar på det här. Att, eh, se efter vilka ni umgås med. Är de bra och såna här snabba beslutsfattare som står fast vid sina beslut? Eller velar de hela tiden? Och, och sen kommer kanske fram till något och sen ändrar de det flera gånger. Mm. Försök utvärdera själv. Och, och försök känna vad effekten blir. Men skulle man inte kunna göra så här i sitt eget liv att man, eh, om man nu till exempel är velig, man går och handlar mat och man kan inte bestämma sig vilken köttbit eller vilken fiskbit man ska ta. Hur kan man öva på det här? Tar man bara något och, och lägger det i vagnen då och sen säger nu, nu får det bli det här. Mm. Kan det vara en sån övning? Ja, kanske. Och han eh, betonar även att man bör prata mindre och eh, lyssna mer. Mm. Kanske just för att eh, på grund av det här vi nyss diskuterade. För att eh, pratar du för mycket så avslöjar du för mycket om eh, dina planer och då kan de som är kanske mer illasinnade vilja dra ner dig. Så att det... det är naturligtvis ja. en sak, men jag tycker inte man ska fokusera på det. Ja, för det, det, är, ja det är klart. Det, det beror på vad man har för omgivning och så. Det finns många avundsjuka människor. Men det viktigaste är väl egentligen att eh, om du lyssnar mer, då lär du du väldigt mycket. Mm. Jag kan säga, jag har aldrig varit speciellt bra på att lyssna. Och det här är någonting som jag har ja, försökt att ja, bli bättre på. Och jag märker ju när man lyssnar, man lär sig ju jättemycket. Men då handlar det också om att lyssna på riktigt. Att inte bara vänta på, att man är tyst och väntar på att den andra ska sluta prata. För så har vi ju varit ibland. Men jag har blivit en bättre lyssnare. Och jag känner att jag lär mig mycket mer. För människor har, alltså man kan ju lära sig jättemycket av människor. Om man bara lyssnar. Och han säger ju det i boken också. Du har två öron av en anledning. Och en mun. Därför ska du ska lyssna dubbelt så mycket som du pratar. Så att, och han säger också att när du träffar på en riktigt smart och kunnig människa. Du avslöjar ganska fort när du pratar för mycket. Jag har varit med om det vid flera tillfällen. Och vid tillfälle senast, jag var på en fest, så var det en person som bara pratade och pratade. Och först hade jag en jättebra bild av personen. för ja, bild, man verkar, Personen verkar trevlig och, och, och allting. Men eh, man kan väl säga så efter en liten stund så förstod jag att ja, han, han pratade så mycket så han avslöjade sig ganska bra att han inte visste vad han pratade om. Och jag behövde bara lyssna. Så lärde jag mig lite om honom då. Eh, och kunde dra rätt beslut om eh, jag ska samarbeta med honom eller inte. Så att ibland räcker det med att lyssna. Och det där är någonting som är viktigt. Och där har jag mycket ja. själv att lära. Så att det skulle kunna hjälpa en i ens beslutsfattande kanske? Att kunna lyssna mer och eh, prata mindre. Ja. Alltså, det är skillnad på att höra och lyssna. Höra, visst, att du hörde är en sak. Men att lyssna, det är en helt annan sak. Ja. De, är, de är två olika saker egentligen. Den ena kräver mycket koncentration. Mm. Och, och att du anstränger dig faktiskt. Men den andra, den kräver ingenting. Det kan bara gå in här och ut genom andra. I stort sett. Men författaren ger ju själv ett tips att man ska börja handla mer och prata mindre. Han menar ju att man bör använda sig av kanske små lappar. Eller plakat eller vad man nu ska kalla det som man sätter upp på synliga ställen. Och han menar ju att man bör skriva någonting som handlar mer om att du ska handla istället för att prata en massa. Mm. Vad, vad är det för något? Och han säger det att man berättar för världen vad du ämnar att göra, men bevisar det först genom handling. Ja. Så han säger att, berätta gärna för världen vad du ska göra, men gör det först. Ja. Och det är ju lite så att det kanske är det smartaste. Ibland kan det vara svårt att inte. Att låta bli att inte berätta om vad man ska göra. Men det är faktiskt mycket smartare att, att göra det sen, när man är färdig. Ja. Är det, faktiskt. det är så jag försöker arbeta i alla fall, att mm. jag gör något först och sen får den handlingen bevisa sig själv. Istället. Jag kommer ihåg en av de här anledningarna till att man misslyckas som ledare. Mm. Vilka var det? Du ja, då var det en av de här sakerna vill jag minnas var att man ska en ledare som inte kan skilja på vad man gör och vad man tycker. Och då var det någon, någon rad där det stod. En ledare som inte förstår att han får betalt för vad han gör. Och inte vad han kan. Det vill säga kunskap har inget värde. Eh, annat än när den realiseras i handling. När man gör någonting av den. Och att en ledare måste förstå det. Att det, det är det en ledare får betalt för att handla, att göra. Det är också det här som skiljer en görare från en typisk pratare. Prataren, han bara pratar en massa och, och får inte mycket gjort. Nej. Men göraren, han är mer beslutsam och får därför saker gjorda. Det skulle jag säga är en viktig beståndsdel att bli en görare. Att kunna fatta snabba beslut. Sen står kvar vid då. Mm. En snackare eller en pratare, typisk pratare, Och fattar oftast inga beslut alls. Nej. Det, det, det är min erfarenhet i alla fall, att det är en väldigt massa att prata, men så har man inte ens beslutat vad man ska göra och när. Nej, de börjar ju aldrig någonting. Ja. Och, och det är nästan ännu värre än att eh, vara en obeslutsam person, att inte ta några beslut överhuvudtaget. Nej. Men han pratar ju också lite här om mod, vilket är en väldigt speciell och kraftfull egenskap. Och att det finns ju vissa egenskaper som eh, så att säga lägger till grund denna kraft. Och vilka är det han avser då? Ja, det han pratar om det är ju begär, beslutsamhet och tro. Ja. Och han pratar om, för att du ska nå i mål med ett mål som du har, så måste du först ha ett begär. Du måste känna ett starkt begär för det. Och det har vi tagit upp i en av de här principerna. Och den, den andra saken, du måste också tro att du kan nå målet. Så att tron, och begäret är ju två stycken krafter. Och har du båda två där, då har du ju en kraft framåt. Men till det här vill han då lägga in det här med beslutsamheten. Att du har tagit ett beslut. Att du ska minsann nå målet. Har du de här tre sakerna, tro, beslutsamhet och begär, då har du all den kraft du behöver för att verkligen ta dig till målet. Om du tar ett konkret exempel, då, du som är idrottsman. Mm. Om du eh, har ett begär att springa två, på två timmar och vad var det, tio minuter, 20, 20 minuter Stockholm maraton var det va? Nej, inte nödvändigtvis Stockholm maraton men något maratonlopp i alla fall. Ja, att något maratonlopp. Då har du ju ett, ett starkt begär som får dig att gå upp på morgonen och göra det. Om du dessutom tror att du kan klara av det, att du verkligen tror att jag kommer att klara det. Det är bara en tidsfråga då är, har du en ännu starkare kraft framåt. Och om du dessutom kan kombinera det med att du har bestämt dig. Du har sagt till dig själv, jag ska göra allt det som krävs för att ta mig fram till det här målet, två timmar och 20 minuter. Då har du det mesta av det du behöver för att ta dig dit faktiskt. Så att det, det är det han vill säga. Sen går jag in på tre andra orsaker också. De här har vi varit inne på lite tidigare. Ja, han tar upp andra ja. viktiga saker och det är bland annat då att man ska ha en mastermindgrupp. Ja. Det tycker jag att vi redan har tagit upp. Ja. Det vill säga människor som du är i harmoni med och som kompletterar dig mm. så att du kan nå ditt mål. I ditt fall kan det vara mm. att du har en bra kostexpert eller en bra tränare ja. eller vad det nu är du behöver. Och sen kommer vi in på det här som vi pratade om innan, att organiserat planerande, att du du har en bra plan. Uppdatera planen. Och sen att du är uthållig och inte ger upp. Men det är då tre andra viktiga saker. Men det var de tre första som jag ville ta upp här. För de är, ja. de är lite mer, ja, mm. det är hjärnan. Det är någonting som du har i hjärnan. Mm. Tron, din känsla. Um, beslutsamhet. Det är någonting som du, du, du gör någonting med ditt psyke. Och medan mastermind grupp det är, med. det är ju människor som du ska få in. Ja precis, som kompletterar det. Ja, och det är samma sak med att ha en plan, det är, det är väldigt konkret, Det är ju, du skriver ner på ett papper. Ja, exakt. Mm. Så, att, så är det. Och nu har vi gått in lite på det här, men hur har då mod att göra med beslutsfattande? Handlar det lite om att man ska våga ta beslutet? Eller är det mer om att man ska våga, så att säga, omsätta det i handling. Sen. Det, är här, det finns ju så många olika beslut, oändligt många beslut man kan ta. Men i många fall handlar det om att när du tar ett beslut kommer det leda till arbete. Hårt arbete ibland. Låt oss säga att du ska gå ner 20 kilo i vikt. Det, det är ju ingenting som inte kommer att kräva jobb, det kommer ju kräva massor av jobb säkert. Och då handlar det om att du Ja, då, då får du lägga latheten i, i papperskorgen. Och många har inte modet, de vågar inte ta ett beslut därför att de är rädda helt enkelt. Jag kommer inte klara det, det kommer bli så jobbigt. Det finns andra rädslor som kan stå i vägen. Och mod är oftast en väldigt viktig egenskap för att du ska överkomma de här rädslorna, eller vad det nu är som står i vägen Eh, mellan dig och, och det målet du vill nå. Mod är jätteviktigt. Att våga ta beslutet. Ja, jag tror att eh, anledningen till att så många idag inte vågar byta jobb eller kanske jobba med något de tycker mer om att göra egentligen, det är mycket rädslan. Dels för att inte ha en stabil inkomst under ett tag men det är också rädslan för att eh, våga vara annorlunda gentemot eh, de andra, den stora massan. Att bli förlöjligad. Att eh, bli smädad, att eh, få en massa hånfulla kommentarer och sånt där. Det mm. tror jag är det som avskräcker många och som gör att de förblir ganska obeslutsamma och inte vågar ta det beslutet att eh, kanske söka sig till någon annan arbetsplats. Absolut. Mm. Och eh, med de orden så får jag tacka dig Tobbe för att eh, du var här idag och gjorde denna sjunde grundprincip från eh, Napoleon Hills uh, “Think and grow rich”, tänk rätt, bli framgångsrik, som den svenska översättningen heter. Jag har i alla fall inget mer att tillägga. Har du det? Nej. Uh, nästa gång så uh, ska vi gå igenom uh, någonting annat. Och det handlar om uthållighet. Det handlar om egenskaperna. Det är den åttonde principen. Att man inte um, ska upp. Och varför det är en så viktig egenskap. Och hur man um, får bättre uthållighet och lite sådana saker. Vi ska prata om det, den principen, den är oerhört viktig. Ja, det är en av de absolut mest utmärkande egenskaperna för de som blivit framgångsrika. Det går inte att bli det utan att ha det. Tack ska ni ha ni som har kollat ända fram till slutet. På återseende om en vecka igen. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123-519 6373. Tack för ditt stöd.